Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det fredag, det är den 8 maj och jag är trötter. Ja, jag ligger just nu i sängen. Bara för att jag ville filma lite och det var bättre ljus här. Ja. Idag så tog jag mig till jobbet, det var ganska nice. Har känt mig ändå så relativt produktiv, men jag har varit borta väldigt mycket och gjort en, haft möten och varit på varit utbytesstudent, vad man kan kalla det. Ja. I alla fall efter jobbet gick jag lite på stan och sen så kom jag hem, lagade lite mat och sen har jag haft ett rent jävla maraton med Two Broke Girls. Så jävla nice serie. Och jag har inte sett den. Jag har inte sett liksom alla avsnitten ordentligt, så nu har jag sett, vet inte, kanske typ en 10 avsnitt på raken eller någonting. Och det är fortfarande asbra. Så att ja, snart kommer jag gå och lägga mig. Jag ska upp ganska tidigt imorgon, så åka till Borås. Så det ska bli kul. Så jag träffar min kära kompis Ida och hennes trolovare Linus i alla fall. Och det ska bli öskul. Han har träffat dem på jättelänge. Ja, så det ska bli jättemysigt. Och sen ska jag göra en till grej sen på kvällen, men jag ska inte se det ifall någon ser det just nu. Halvt överraskning, halvt bla bla. Nej. Ingenting som ni behöver bry er om. Men ja, annars hade det varit en ganska lögn. Ja. Jag vet inte vad det är med mig. It must be the bottom loans. Ja. Ja, jag är trött. Jag har druckit massa kol också. Lite gott, men sen så med maten och kände att det åt lite för mycket och så köpte jag chips. Och så detta liksom så här. Jag och skräpmat eller godis eller glass eller sånt där. Liksom, jag kan äta det trots att jag liksom har ätit ett fullt meal. Jag har ätit bokstavligen och jag liksom lovar att jag ätit 4 bitar chips och jag klarar inte att äta mer. Jag fattar inte. Alltså, det är så jävla sjukt. Visst, det är ganska bra på ett sätt för att jag vill liksom gå ner i vikt och så här. Men ändå, alltså, jag äter 4 chipsbitar. Vad man fan ser. 4 chipsar. Jag tycker det är ganska sjukt. Ja. But that's me. Imaginary hair flip. Så, ja. Vi ses imorgon helt enkelt. Bye.